Ja, mitt namn är Rickard Johansson, jobbar som produktchef för klubborna. Och vi kommer lansera JetSpeed under maj månad. Vi har den helt ny, en helt unik produkt och med egenskaper. Vi har en hybrid kickpoint, vilket innebär att man har en mjukare, lägre del på skaftet. Vi har en styvare del och sen en mjukare del som gör att man får en snabb release. Vi har ett unikt blad där vi har ett ihåligt blad, ingen foamkärna som det är på övriga blad på marknaden. Vilket gör att man har en väldigt vridstyv. Men samtidigt så har vi ett lager som gör att vi har en mjukare touch och en puckkänsla. Så JetSpeed, hybrid kickpoint, vi har ett skaft som är R-geometri, något rundare i formen.